måste titta! Dösses! Och så här använder man sig av glasyr. Du klarade det! Han kommer inte att besvära dig längre. Du kan vara lugn. Vem vill smaka på lite segerte? Kolla in Biggie. Han är visst inte lika skakig längre. Sant, men han spiller fortfarande te överallt. Åh, någon som vill ha lite segersoppa? Helst inte. Åh, visst. Hur som helst, för Poppy. För att hon skrämde bort monstret för gott. Jag minns inte riktigt att Bridget påstod det. Ett monster till! Det är ju större än det första! Ju större de är, desto hårdare blir fallet. Om man lyckas få omkull dem. Och det kan jag. Ni små troll kommer att dö. Bing, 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 bing! Poppy, snälla, kan du inte bara klippa till honom som du gjorde förut? Just det. Ska berätta en kul grej. Twist och jag är sensatt alltihop för att du skulle bli av med din rädsla. Ni gjorde vad? Det blev visst inte som jag hade tänkt. Jag är ledsen, Biggie. Jag trodde jag hjälpte dig. Men just nu måste du hjälpa mig att slåss. Vi kan använda monsterkostymen. Kom igen! Jag kan inte! Jag är en kramare, ingen krigare! Nej! Poppy! Jag kommer, Poppy! Vill du ha en fight med mig, va? Kom an då! Herr Greygon, det här är slutet på din ensamhet. Slå på koketterande vissling! Inled vänster ögonflört! Det funkar! Fortsätt, Biggie! Woho! Har man sett? Mystiken tätnar! Och nu, en lång och värmande kram. Visst känns det härligt att bli kramad? Biggie kramkillen, jag är stolt över dig. Det finns inget hinder för din framgång. Du är kraftfull som ett lejon som rider en haj rakt in i en vulkan av mäktighet. Du är så grym. Du är så grym.